Tack så mycket för det, Madde. Riktigt novemberväder, men man får kämpa på helt enkelt. Titta på oss till exempel, där vi har en ganska härlig fredag. Ja, men imorgon då? Jag är besviken på vädret imorgon. Men då finns ju Nyhetsmorgon också. Precis, exakt. Det går att kolla på det också. Ska vi prata om det här? IKEA har ju alltid haft ganska vettiga namn, tycker man. Om man tycker att Billy är ett bra namn på en bokhylla till exempel. Eller Klippan. Ja, så här korta namn. Så här. Nu heter de inte alls så. Nu har de bytt namn. Vad heter de nu då? Nu heter de Min man somnar i soffan. För 595 spänn. Ja. Det är helt fantastiskt. Och varför har de så här? Hon vill inte kramas. Jo, för det här är tydliga grejer som folk skriver in när de ska söka på Google och sånt där. Då hamnar de där. Och han kan inte säga att han älskar mig. Om man då googlar på det, blir man då asugen på att köpa en möbel? Ja, underbart. Fast i och för sig, det är ju himla smart. Vi sitter och pratar om det nu till exempel. Kommer ju säkert fler än vi gör. Ja, och så går man in på IKEA och säger, jag skulle vilja ha det där. Han kan inte säga att han älskar mig. Fast jag tror det är sekundärt. Tror du? Ja, det tror jag. Mycket skicklig marknadsföring, tror jag. Vi går vidare.